in this server. There is one 50 cal machine gun on the CZ mark. You will go there and defend us from the boat. Once you have shot all the enemy boats and destroyed them, you can join us on the other side of the water when it's safe. One man will pick up the rifle. Take Border Keeper with you, otherwise it'll be random. Once we get across the bridge, it all gets way easier. Okay, so there's the Singapore Comm Center. This is worth 3 points. We need to capture this objective. And so what will happen is the 19th will go through the forest and attack it like this. And Anrop will go through the industrial estate and attack it like this. Meanwhile, the FJB and Lit Connect will go around, which you have to do because there's no cover on the airfield. And you will go to the anti-aircraft gun. The enemy will beat you there. They can land on the shore in 90 seconds if they're fast. You have to destroy the anti-aircraft gun. It's not a gun, it's like a radar, and you can shoot it. There are also things hidden on the map for us to use. So there is a plane in the hangar at Fukaji Airport, and there's a UAV in a box at the heliport, and there's 3 rocket launchers at the military depot. So if you're close to them and you want to get these things, you can. Feel free to delete my markers if they're getting in the way. They're just helpful. So these hills there, the radar has very good sight lines. Also, from the comm center, you can see the building with the anti-aircraft gun next to it, and they can shoot each other. It's about 1,000 meters away. There's 50 caliber machine guns on the roof, and you can shoot each other. You have to destroy the anti-aircraft battery. Right, so Dave, you start at the mark that says load him into the Ural or he will fall into the sea and drown. The VIP is there. Load him into the Ural or he will fall into the sea and drown. Please drive him to put it here marker. That's an airfield and it's a hangar. You're going to put the VIP there and then you're going to drive back. Also, you have the only vehicle on the map, the only vehicle with wheels on the map. Right. You will then drive across the bridge, no stopping on the bridge, and you will join the rest of the fight. It should take you about 15 minutes to get there and get back, depending on how fast you are. My job as command leader with Regal will be, once we've taken the comm center, which they might get to us first if they're fast, alternatively, the 19th will probably meet them on the way in. It just depends how fast they are. Once we've captured the comm center, me and Regal will attempt take the plane and take off. If we die horribly, you know the plan. It's very simple. Try and end the game inside the Singapore comm center. Wait. So what? What the grab squad do? The what? You? You're with Dave. You're going to load him. You're going to put the VIP at the airstrip, and then me and Regal are going to come and pick him up at the end of the mission. Are you not squad leader? No. Put your radios on the right of the map where I've put radios. Long range will be 33. And look, I can't stress this enough. You need to get across the bridge as fast as possible. Okay. Are there any questions from anybody here? Have you tried to kill the VIP in the capture zone? Is it some advantage for us? No. Well, actually, that's a good question. We might both get the points, but I don't want to risk it. So instead, we will hide the VIP at the airfield, and we will come and pick him up near the end of the mission. Okay. Second question, shall we destroy the anti-aircraft on the roof? The FGB guys? Yeah, so you want to destroy the anti-aircraft gun, but it's not on the roof. It's hidden in a dip where it says anti-aircraft. It's not on the roof, but from that roof, they can shoot the guys at the Singapore Comm Center, so watch out for that. Okay. The good idea would be setting some bait and put some, for example, 15 minutes explosive timer and hope that there is some enemy mounting this.
Right, but they will already be there. They will be there when you get there, because they can get there in 3 minutes, and it will take you about half an hour to get there, because you can't cross the airfield because you'll get shot. It's very open. Hippie, where are the markers I needed to pay attention to? I can't seem to find them. Very Do you see load him into the Ural, or he will fall into the sea and drown? Bloody hell, I'll be there. Yeah, and then you need to put him here, where it says put him here. But I assume that means don't get the truck here, like, otherwise we're fucked. Yeah. There is a bit of a roadblock that tries to stop you from driving north, but you can get through it. Right. And then come and join us, and if, you know, you can just join whichever squad is still here. And Zeke, once you and Border Keeper destroy all the boats, you can cross the bridge and join up with whichever squad is closest, basically, because you're only two, so you should stick with the squad. Mm-hmm. Okay, any other questions? What if we don't get across the bridge in time? We lose the mission. Well, okay, so when we start, there's a teleport distance in the warm-up zone, where if you go beyond it, you teleport. You need to get as close to the edge of that as possible to give you a really good chance of getting across the bridge. If the enemy starts shooting at you, pop smoke, stay on the left side of the bridge, lie down and crawl. And cry. Or jump into the water and swim. If you're underwater, you're invincible from bullets, because armor. If you make it halfway, there's a small thing to your left you can walk down. Yeah, there are speedboats halfway across the bridge. But it should be... because the enemy will have some slight delays and so on. So it should be possible for us all to get across the bridge and have a good time. Otherwise, I'm sorry. Well, we're gonna have like Rambo on the CZ, just like fucking chugging away. This is a mounted 50 cal with a screen on it, and it can be zeroed out to 1,000 meters, and so you should be able to shoot them if they're stationary. Any other questions? From the speedboats, when they're from the 90 seconds mark onto the 3 minute guns, can they see the 19th mark in the forest, or is it too thick? If we're gonna you'll be able to tell. Yeah, if they're shooting, if you're visible from that 19th mark, just move to the right a bit. Yeah, just move deeper. Is it possible? Yeah, fair enough. Is it possible to weaponize the speedboats? We don't have any boats. We're gonna have a conversation after this. The enemy have speedboats with 50 cals on the front. But we can strap explosives to us. Right, let's just dodge. Are there any other questions? Sensible ones, please. Okay, Anrop, any questions from you guys? Yeah, just to clarify, we have no vehicles, is that correct? We have no vehicles apart from the one truck, which starts at the very far end of the map. All right, and well, in that case, I have no questions. Okay, so please go and everyone go tell your guys to get across the bridge as fast as possible. go tell them now, please, and tell them. Bridge to the south. Bridge. Because you've got no questions, that's the end of the briefing. So good luck, and I'll see you on the other side of the bridge. I love you. Man är en liten. Ja, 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 då är det så här, va? Vi börjar på den lilla röda rutan där vid Ryoshi Mura. Så fort save-starten är över, alltså, när under save-starten ska vi springa och ställa oss på kanten, så nära kant vi kan av save-startområdet. Och sen när save-starten är över, då ska vi springa så fort vi kan över bron. Om vi inte är över bron tillräckligt fort, så kommer det stå typ så här 40 båtar på vänster sida och skjuta sönder oss. Så det är därför det står 5 gånger no stopping on the bridge. När vi lyckas komma över bron, då ska vi vara på anropmarken. Och sen ska vi anfalla mot Singapore Comm Center. Vi anfaller genom industriområdet där som är markerat. Medan 19 anfaller på höger... Ja, det blir höger flanken förstås för vårt perspektiv. Ja, genom skogen. Så att, det står där, no stopping on the bridge. Och det gäller alltså då, no stopping on the bridge. Det ska tydligen vara så att efter ett tag så ska det finnas skydd på bron eller något. Jag hänger inte riktigt med där om vad han menade. Om han menade liksom att det finns några fordon eller någonting. Han sa att det skulle finnas speedboats, jag fattar inte vad han menar. Men, på bron? Det är någon struktur på bron som man tydligen kan gå ner till vattnet på. Ja, det kanske är det som var det. Ja, just det ser jag där. Det är en byggnad där, ja. Ja. Okej. Ja.
Oj. Jag vill bara påpeka bäst en fara att de hade ju i alla fall 100 watts IPA, vilket är fullt ugliga. Jag har bara 6. Den enda är right, the bridge. Släng pistolen åt helvete. Vänta, var det earplugs i eller av? Nu är jag kräng. Om du har dem så ska du stoppa i dem. Radion 69.9 kör vi på. GT är fan mycket godare än en jävla IPA som har filtrerats i en jävla socka i framdagen. Pang. Test. Oj, jävlar Alexander, fan, kör med tejpade mag och allting. Fast det tyvärr är ju bara 30 skotts mag ändå, fast med tejpade. Vad var det för kanal? 69.9. Jag har A-Kog på min Big Boom. Ja, den där vill du inte skjuta. Big Bada Boom. Ska du ha den när du springer över bron? Du kan spotta. Oj. Släng all onödig jävla vikt, släng pistoler och grejer när ni har dem. Va? Men min pistol? Den där kan ni slänga upp fan. We're only thinking Aya där ute submarine. Yellow man. Is someone like currently having like an air raid or some shit, what the fuck? Ja, det är gäng med Chewbacca. Jag är medic, ska jag slänga allt? That's a bad joke. Nej. Det är ju lurt. Alltså, släng pistolerna liksom, det är det ju till bra liksom. Alltså jag tror inte att de här skinsen är autentiska för malaysiska soldater. Ska jag inte joina i den gruppen? Jo, nu, det är alldeles för långa. Jag försökte med ett mål. Det borde ju vara en 30 pappa, jag har ingen GPS. This is command, long range check. Ja just det har man inte, man har gaddagger. Behöver du en GPS? Ando, om du check. Är det en sån? No, we'll just stick on the 19th one because we'll be close to the 100th. Hallå? Hej, hej! Vi är ju precis vid bron liksom, så kom nu så går vi och ställer oss så nära vi kan liksom. All units be aware, you can change your marker during the mission, so please keep your marker up to date and feel free to delete my marker for your squad once you move to a different location. Over. Left to be covered. Control. Bob is still here. Bob, come in short range. Have you been taken back yet? Hey, why are we still here? Also, be advised, when it comes up in the top right saying go back to your position, you have gone too far. Yep, Dave, I read you loud and clear. This is command, over. Vi stannar här. Tydligen ser det ut att man får upp meddelandet så har man redan gått för långt. Så det finns ingen så skarp gräns vi kan se. Dave, please confirm on map when you move the VIP to the target location and do not put him inside a rock, otherwise we will be penalized over. Vi måste ta arkeen spana då. Three, two, one. Där var det. Okej, kom tillbaka då. 3, 2, 1. Ah, just a second thing. 3. No, just a second. I have to put. Is it working now? Put a button. Ready? 3, 2, 1. Ja, den där är riktigt högt ovanför. De värsta mini-akon, kolla vilken ful jag har fått ut liksom. Ja, du har fått en riktigt dålig akon. Det här är jävla barn-akon. Ja, verkligen, liksom. Verkligen. Varför tror du inte det? Jag slängde på backen. Perfekt för Malaysia alltså. Det är en riktig AK-12. Jag kan inte djupa i kvinnan. Fogbusten ser fortfarande jätteåk. Men jag är ju unik. Jag har skräpvapnet i gruppen. Jävla special snowflake nu. Nämen. Jag fick autobussan ändå för att jag hade testconnectat sånt här. Nej,
Ska vara här i 5 minutes då. Är någon som vet om man kan flytta mikrodaggen någon annanstans än nere i höger hörn? Den blockar liksom så jag inte ser vilken radiokanal jag pratar i. Det är lite irriterande. Alltså jag har ju mikrodaggen framme va? Och du ser den nere i höger hörn. Och den blockar ju TFAR fönstret liksom. Så jag ser inte vilken kanal jag pratar i. Dave, can you hear me? This is command over. Jag undrar om... Den kan få lyckliga som ändå har en mikrodaggen. Kanske kan ändra här på... Game och sen har du ju layout. Han ser lite ledsen här. Får man ändra till kartan på mikrodaggen? This is command to special forces squad. So this is Dave, can you hear me? Question over. This is special man Dave, thank you, Pippi, over. Okay, great, that means the radio has the range. You need to restart the game. Oh no, fuck that. Same to you, out. Nej, det är på utvasar. Alexander, hur långt ser du tills foggen slår i? En bit bortom bron. Ska du göra Struve och Pengar? Kan du se att... Ja, okej, då är det alldeles likadant. De kommer till process, då kommer det bli tilting. Du skulle varit med Metro när vi spelade CS och... Med nu ser jag med. Och Duve var på samma lag och båda tilten. Det var glorious moment. Jag kunde ändå med U-distance i Ace, så att det kan du också göra. Ja, det kan vara stämma. Om du går in i Configure, Add-on Options, Ace U-distance Limiter, så går du ändrar du där, ändra Client U-distance till typ såhär, jag ändrar sätter till 3000, sen U-distance Limiter till 800. Och sen Dynamic Object View Distance Favor Based. Och så tryckte jag på OK. Då fick jag betydligt längre View Distance. Alexander, glöm inte buggen som gör att missiler och sånt försvinner om du går under din visibility range. Ja, absolut. Jag ska tänka på det med min ATGM-squad jag har att skjuta med. Ja, precis. Ja, men tänk på kulan, den kanske försvinner. Anrop, are you here? Question over. Yeah, we're at the front of the formation at the bridge, we're ready to go. Okay, great. Once you reach the Singapore comms center, please stay on the cap zone. From there, you should be able to get a good firefight with the people on the anti-aircraft objective. Over. Copyright will stay in the cap zone once we get to the comm center. Okay, thank you. Also, be aware that enemies may beat us to the cap zone. Over. Copyright. Hur drar man upp kartan i mikrodaggen? För jag har mikrodaggen uppe. Du klickar på, du tar på configure mikrodaggen och sen så klickar du på kartgrejen i den. Aha. Remember your training and you will survive. Okej. Ja, så. 2 minuter. Den här dagen blir bara sämre och sämre för varje sekund jag lever. Men då, det här är ju jättekul. Eller... Alltså, typ tänk, du har haft jobbigt och skitdrakigt. Men typ, man har jättekul. Och sen kommer man hem till det här. Det går ju att gå lite längre fram. Det är ju jättebra ju. Det är ju kvalitetsunderhållning. Jag har min propagera. Snart bästa folk kommer att få springa över en bro och dö. Det är nice att dö i den första minuten. Den första, alltså av egentligen. Det är faktiskt en ricochet på den bra som fortsätter. Jajamän. It's bad design, but I definitely know the Chinese have a better bridge. It's like a big stone, but that's like the longest bridge. Jag har ju kikare, fort. Jag tror att det ser bättre än alla andra, alltså. Ja, jag tror inte, jag vet. Ni som inte har kikar får lägga vapen på ryggen, då går du springa snabbare. Tryck på noll. Okay, just be advised that running across the bridge is actually a bad idea, because you'll run out of stamina halfway across. Best of luck to all squads crossing that bridge. Yeah, we're ready. Over. Yes, one time you got to take out and door tap for control, and then it's a Dane's alive. If you want to bring your stamina, those door taps as well, but you're going out. Se mig, Oden. Se mig, Thor. Witness me. Let's go there. That's a Usain Bolt, this. Watch me, I'm black as fuck. Watch this.
You just say, witness me! Witness me! Stay on the left, it's the only place safe from the miniguns. Block, there's a gap! What's this, a grenade? Oh, a grenade! Well, no, Mr. Mila. Yeah, good luck running out of stamina. I'm out of stamina. He's doing some wacky shit. I'm out of gas. I'm just not stopping with walking. Okay, whatever, bro. If you have people who disconnect, they are allowed to reconnect. Over. Don't stay on the bridge, bitch. I repeat, they are allowed to reconnect, and if their AI is dead, they can just take another one from spawn and walk back to your position. Over. Don't stay on the bridge. Commands of VIP squad, we've literally just managed to squeeze that roadblock and are heading to the airport now. That's absolutely fine, we have successfully made it across the bridge. Over. Very good. Squad, split to your marks and then proceed to your objectives. Congratulations on making it through the hardest part of the game. Over. I'm gonna pause här uppe kanske. Mm. Ni kan springa upp de här lilla dungen här, ta en stanna paus i den här. Vincent disconnectade ju, hoppas han kommer tillbaka. Han var ju inne i spelet så det borde ju funka liksom. Mm. Vi saknar fortfarande en va? Saknar den där vandade mätten. Jag kommer snart. Jag fuckade upp mina binds. Så jag behövde två. Har du bindat av dubbel B? Nej, jag tror inte. Det är väldigt struligt. Ja, jag är... Okej, vi börjar röra på oss. Vi kommer fortsätta mot Anrop marken så... Ta bara dit. Jag får kolla in lite räckvidd för jag har ingen dagger. Minigunnen. Jaha. Sen om du följer mig väl... så kommer det gå rätt för jag dagger. Sen sätter vi väl alla på Whisper så att folk slipper höra oss. Så vet att det kan vara fiender på anfallsmålet redan, för de har typ helikoptrar, tror jag. Eller något. Eller samma båtar har de väl, det är väl det som är grejen. Så de kan ha folk redan där. Vi fortsätter, vi är snart på anroppunkten här. Det är något som jag inte har kollat hur fienden ser ut. Skifta ut lite till vänster så vi inte går på vägen. De är ganska gula med några fläckar på. Pratar vi om hudfärg eller camouflage på uniform nu? All units, this is command. CZ has been heavily engaged and the enemies are landing roughly near the markers that I have posted. Continue to proceed to your objectives and expect enemy contact from the west. Over. Mäter du om du får syn på oss? Svar nej. Okej, var är du nu? Är du fortfarande på vägen? Ja, precis. Jag tror jag ser dig. Ni är på höger sidan av vägen. Ja, öster sidan vägen är vi. Så det borde vara vänster sida från ditt perspektiv. Ja, då ser jag inte. Ja. Okej, vi är på östra sidan vägen. Vi är anrop marken. Då kanske jag har gått för långt. Jag skjuter ett skott i luften nu. Ja, jag är framför dig. Okej, är du på vilken sida vägen är du? Vänster. Ja, men då alltså, du... österut, ja. Bra, du är sida. Vi är på väg nu söderut här mot dig. Ja, landmärken för en sten som är 3 våningar hög. Ja. Vi ska genom industriområdet, så... Ja, jag ser. Jag ser dig, Wiggla.
Anrop, this is 19th. We're almost at the comm center. We've spotted no enemies yet. Over. Copy that. We have reached the industrial zone. We're proceeding. Vi ska ta oss igenom det industriområdet ner mot Comcenter. De andra har redan nästan kommit dit tydligen och säger att man inte sett någon fiender, så vi får se hur det här går. All units, the Cessna prop plane red is friendly. I repeat, the plane friendly. Over. Det är visst en Cessna, den är friendly. AI eller spelare? Okay, copy that. Jag skiftade lite once it is safe här, for you to cross the bridge, please proceed to the comm center. Från runway. Jag springer precis på västra kanten av industriområdet. Anrop, this is 19th. We have reached the comm center, we are expecting contact from the west. Please find a sight line north of us that looks to the west and the northwest to intercept hostiles. Over. Copy that. Hur nära är du till de där två stora skorstenarna vid elverket? We'll take positions on the small hill just north of the comm center. Okay, copy that. Please put your marker on map inside channel to keep us up to date with your position. Titta till den här, så är det. Vi ska ta upp den här lilla kullen. Det kommer vara kontakter västerut, förmodligen, som kommer komma västerut mot Comcenter. Så vi försöker täcka Comcenter härifrån. När ni kommer upp här så ser ni Comcentret söder om oss. Finerna kan komma västerut, så grupperar upp här mot vägen. Och försöker skydda mot väster helt enkelt. Okej, copy that. Skulle ut ordentligt här, ner bland stenarna, norr och så vidare. VIP, Dave, are you on this? Can you hear us from your distance? Skulle ut en bomb bakom muren och sådär. Just about. There's a potential that you might get ambushed on your way back to us, so be careful once you put down the VIP. Over. Copy. Ni har ju riktpunkt stora stenröset här söderut i alla fall vid Comcenter. And this is after we were in contact with enemies are close to our south. Okay, copy that. Det är väl en egen där bortåt stenröset nu som sitter på framför muren. Men det är Anrop, I placed down our mark. Ja, det är två egna eller tre. Okay, solid copy. 19th has taken contact from our south and I'd like you to watch our west, please, Anrop. Over. Copy that. We have eyes on the west. We can see anybody crossing the road. I see gunfire coming from the Singapore Comm Center. Is it the 19th? Yes, we are engaging enemies to our south. Over. Copy that. Är det någon av er som tittar liksom norr om kullen mot, alltså nordväst från kullen liksom, eller från området runt kullen? Så att de inte flankar oss den vägen vi kom. Jag kan ta det väderstrecket. Ja, bra. Visst borde det vara egna eftervägen västut. Jag ser egna där nu i alla fall. Jo, för jag såg rörelsen, men de såg mörka uniformer ut i alla fall.
min 260 är det någon med, antar att det är egna. Ja, alltså... Det ser ut som att man har en malaysisk bussa. Ja, uniformen är väldigt distinkta på fienden. Du kommer se, de ser väldigt annorlunda ut. Ja, för att de var senapsgula typ. Ja. Tänk på att det finns ingenting som hindrar dem från att inte bara komma runt norrifrån som vi gjorde. Så någon av er får också hålla koll. Nästan Skalman, om du håller koll norrut. Du kanske kan, Skalman, du kanske kan ta typ dit eller någonting och hålla koll norrut. Ja. Så bästa fall, så håller bästa fall koll nord västerut. Anrop, we have spotted an enemy squad directly west of us. Engage if you have visual. Over. West of 19th marker. Over. Copy that. Command. Det finns en FI squad direkt väster om 19th marken på kartan. Okay, så det är typen där någonstans. Okej, jag såg en handgrön och smällas västerut. Backa lite här. Over. Du lägger det här bakstället så kan du ligga själv. Command. I spotted that we both landed at the east shore. Be careful. Det ligger massa rök på vägen, men fan, är det fienden eller? Jag tror jag är egna som trycker tillbaka. Still alive? Question over. ZFGB, we have no casualties on our side and killed 5 enemies. I think we wiped the squad. We will proceed. Bekräftat fienden är att vända ryggen tillbaka. Copy that. Yeah. Yes, I see at least 3 enemies on the beach, directly on the marker. FJB, please kill the enemy where Regal is marked. Over. They're now moving up the beach. They're now entering the forest. Those are friendly forces, this is my guys. Okay, copy that. Kandru, har vi om det FBG-ligt hålla koll på runwayen, eller? Mig veterligen, ja. De ska i alla fall ta vägen öster om den för att komma fram till sitt mål. Så jag tänker om det skulle gå fiender liksom komma från runwayen mot oss, så kommer de typ i skjuta i ryggen av dem, eller? Jag vet inte om de kommer kvar. Jag tror att de kommer fortsätta till sitt anfallsmål. Vi kan inte heller täcka åt alla håll liksom. Så förhoppningsvis så... För de som sitter i komcenter, de sitter ju liksom på taken och sådär. Förhoppningsvis har de någon som kollar. Ziki, this is command. Actually, please go and support the FJB because we have lots of people here already. Sorry about that. Over. Copy that. We are heading to the FJB. Man, this is VIP squad, come in. Yep, I hear you. VIP is stashed away, over. Okay, copy that. Please proceed across the bridge and back to us. Over. Over, we'll go.
de på taket skjuter västerut nu. Ja. Det var någon som sprang tillbaka på en knappkombination som jag inte har på tentbordet, what the fuck. Så, där. Mm. Var det en som gick tillbaka plötsligt ett par meter västerut. Mm. Jag vet inte om det var egen som avancerade eller om det var fiende som föll tillbaka. Men... det är ju en egen som är fram och spanar, tror jag. Jag tror det. Det var varken optik eller kikare. Någon som vet vad det här är för bana? Kerama Island. Vi är i Japan i alla fall. Jag vet inte, det är lite coolt. Det ligger rök i skogen, 265 grader från min position. Så heads up. Med trollekoll västerut och lite på vägen. Nu ligger du återigen inte i skydd, Dagen. Men annars ser jag ju ingenting. Ja, men det är bättre att du ser mindre och att du kan liksom bara ta skydd än att du ligger öppet och dör. Pew pew pew. Jag misstänker att fienden kommer försöka flanka runt, för att de tar en massa eld från KSP på taket och sådär. Jag tror att de kommer typ tänka att ja, nej, det här går inte, vi måste gå runt dem. Så de kommer gå norr eller söder, förmodligen norr i min gissning. Så ni som tittar norrut, håll vaksamt öga ditåt. Det är bara min gissning på vad de kommer försöka göra. Smäller granater nära de här höga klipporna som är vår sydväst på andra sidan vägen. Vindsnabb kom aldrig tillbaka, va? Jag tyckte det stod att han connectade. Okej.
FJP, this is CZ. Do you have still some enemies on your node? This has to be negative. It's an empty enemy boat currently. I get a Cessna som någon sorts spaningsplan eller någonting. Den tillhör oss, jag vet inte exakt vad dess funktion är. And it is empty, right? Kanske för extrakta via bilen eller någonting, from this boat. Jag vet inte. I think there shouldn't be anyone left. Command, this is VIP escort. We're arriving at the spawn point now. Where do you want us to go when we get across the bridge over? Follow the road across the bridge. Once you get across the bridge, you need to head southeast until you hit the compound, then dismount and walk to the 19th through the Anrop. Copy. Because the road is not safe. Also, whoever just spoke, please repeat last. Jag tänker att fienden, den mån de var, kommer väl försöka göra en flankering liksom. För uppenbarligen har de inte kommit igenom och trycka rakt västerifrån. Så jag tror att de kommer försöka komma runt. Så håll vaksamt öga runt omkring oss här. Ni som tittar norrut och så. Det kommer komma egen lastbil norrifrån också. Om ni vill skulle jag kunna föreslå att vi probar liksom västerut i skogen och försöker se om vi kan få kontakt med fienden. Men jag vet inte. Annars så kan vi stanna kvar här. Vi just nu håller vi objektivet liksom. Förr eller senare kommer fienden behöva komma till oss liksom. Nu skjuter de söderut. Ja. Jag är fortfarande friendlies väster om vägen, säger jag. Så att det är någon där framme och spanar. Alltså det som missionen går ut på är att vi ska någon, alltså båda sidorna ska hålla Singapore Comm Center liksom. Samt att den här VIP:n som finns, den ska ju bli räddad. Och det är nog han som kommer med ur. 19 VIP made it across the bridge heading to the compound now. Och sen ska ju... Okay, copy that. Vi ska förstöra den. Copy. Nu kommer ett fordon på vägen. Det bör vara en egen Ural. Gul Ural. Ja, är det en Ural så är det vår. Och det är VIP-transporten att rapportera in i nu. Ja, precis. Det kommer komma egna våra nordost här. Det kommer komma igenom våra linjer. Poängen, hur långt man håller komcenter eller räknas det bara att i slutet så håller man komcenter? Det är den som håller det när det är slut. Taget. Jag funderar på, alltså, för, ja, ja. I ena sidan dumt att överge vårt fina ställe här, å andra sidan så kunde det vara nice att trycka på lite på dem också om de fortfarande ligger ute i skogen och trycker liksom. Annars så... i de initiativet, men det gör en sidisk grej via dö om vi gör det utan att åstadkomma någonting, så ja. Jag funderar på... Ah, fuck it, jag testar själv faktiskt att gå upp på de här cisternerna och se om jag ser någonting. Så om ni har skott och sen så ser jag ingenting mer, då har jag blivit snipad.
Nej, man ser faktiskt inte så bra från de här heller. This is FGB to the people at the comm center. How is the situation there? We're doing very well. There was a squad west of us. I believe most of them are dead. And there is now a squad south of us, near where it says plane and all the enemy markers, and we are trying to kill them. Over. Command, this is Anrop. Do you want us to do a scouting run to the west, see if we can locate any more enemies? Yes, if you're willing, I would like you to move west and then move south towards the anti-aircraft battery, and we'll try and cover you as best we can from here. Over. Did you want us to move through the western woods or just straight south from our current position? Please move west and try and find, because I don't think we killed the whole squad, so there is a chance that there's bad guys left in those woods west of us. Over. Copy that. Oi. Oi. Furthermore, there is an enemy squad to the southeast of the 19th marker, and I don't want you to get caught in the crossfire from them. Over. Copy. Hello? Hallå, orientering. Då är det så här att fyra finns söder om station. Det kan också finnas några enstaka fyr kvar västerut. Vi ska göra ett svep västerut här, reka, och se om vi kan hitta fyra om det finns några kvar. CZ, how many are you? Så vi ska försöka lokalisera döda eller levande fyr, och sen så ska vi trycka lite söderut och röra oss i skogen väster om station, söderut ner mot där det ska finnas fyr och engage dem. Okay, please proceed. Så alla samlas på mig på toppen av den här kullen. Where it says UA UAV in box, there's a very good building there with a UAV in it, and can I stand the in wagon, so and it gives you good sight lines on the comms tower and the anti-aircraft objective. Over. Copy that, we are heading there. Arch, I think you go forward, long forward. I'm just now. Okay, då rör vi oss västerut. Sprid ut det ordentligt. Kom
1, this is Anrop. We have crossed the road heading west to go and check out the forest. Jag skjuter en FIV i min position. Han har AT på ryggen och någon vill ha. Ja, jag kan låta det ligga, vi behöver inte en jävla AT. Det var under det vikt. Det ser ut som 80, ser jag. Rapportera in fler, om ni ser flera fil-lik, så vet, då får vi ett hum om hur många de hade ihjäl här. Ett fil-lik, två fackar. Ja, ett till här. Kanske det är så. Jajamän. This is FGB to Hippie, do you read me? Okay, vi skiftar söderut. Yeah, hey. Det finns en liten väg här. Are you in the plane? Vi följer den lite negative. Söderut. Negative, Regal is in the plane, over. Well then, Regal. Vi tar med 11, nej. Nej, jag fick inte det. Are there any enemies you can see? Här var Dahlgrens ben som rök väldigt mycket. En till nedstampad på vägen. Can you do a scout run on the enemy aircraft position? Enemy anti-aircraft gun position? I would like to know if there are any enemies there. Copy that, on my way. Okej, ni ser en stor klippa vid en väg. Ta er dit. En stor svart klippa liksom. Långsträckt, precis vid vägen, tar dit så möter vi upp, med oss upp där. Ja. Kändes som typ en grupp vi såg in i skogen. Är alla vid klippan? Är det någon som, är det som inte är vid klippan? Jag tror att jag tar bort mig lite. Gå österut. Vi tog to jag klippade ungefär tre våningar hög. Will be online in a few minutes. Okay, copy that. Långsträckt och svart. I saw no contact at the anti-aircraft facility. Furthermore, they never shot me once. Det kan du. So I think it's clear. Lutad höger. Jaha, inte på min skärm. Nej, alltså inte sån lutad och tryck Ctrl-D. Okay. Regal, sounds like we're doing very well, and we seem to have secured the north of the island, so please go and get the VIP and take him to the VIP center. You've got plenty of time to do it. Over. On my way. Nej, jag hittar inget sådant. Du ska vara vid en väg som går precis vid en stor klippa. En asfaltsväg. Okej, jag var vid en grusväg nyligen, så ser man inte där tillbaka. Jag vet nog ungefär var han är, för jag var där innan. Borde vara dit och typ. Ja, du är okej. Jag tror du nog varit vid den här höga bruna klippan. Den här klippan är typ svart. Jag ser någon liggande svart klippa här, den fyrkantig ungefär. Ja. Ja, jag ser. Okej, då rör vi oss söderut härifrån. Följ mig så går vi söderut från den här klippan. Sprid ut er i skogen, vi rör oss söderut.
Fienden rakt fram här tror jag. Bedömt fienden rakt fram från mig sydöst ner i gropen här. Skyttelinje sydöster ut. Fienden ner i gropen. Kasta granat då. Ja, jag har inte 100 på om det var fin, så gör inte den. Jo, fi. Jag skjuter. Skjut. Monster, en nedkämpad. Enemy infantry in the woods, just west. En gick mer norrut i yeah, gruppen. Copy that. I believe we're engaging the same squad from our position. They've done thing over. Oh, hippie, we have a problem with the UAV. The UAV terminal is broken. Doesn't work. En gick fortfarande nordöster ut i gropen, så att det... Okej, copy that, VT. From the control, the top of the control tower, you should be able to see the control tower between you and us. There are enemies in that control tower, please shoot them over. Jag ligger på den västra hörnet av fickan. Du... tower is... Låser ni folk på nordöstra sidan? You're links near the yes, we believe so. If you take the control tower at Fukaji heliport, you should be able to support us and support the FJB's attack on the anti-aircraft gun. So please do so. Minst två döda. I tried to go up there, but those stairs are barricaded by the box. I cannot go on the top. Efter idag. Tre fiender nedskjutna. Okej, copy that. Ja, då tror vi fick de flesta. Vi vill gå more on north, on my green marker from there. Hur lik hittar vi innan då? Okej, copy, över. Mellan 5 och 7. Var det så många vi hittade förut? Nej, det var tre stycken va? En först, en två i skogen och en på vägen va? Ja, det stämmer. Jag ser en egen utskjuten på andra sidan vägen. Command is Anrop, destroyed 3 enemy and infantry in the woods west of the command post. We also located 3 or 4 previous KIA enemies. Okay, copy that. Please proceed south to the anti-aircraft bunker and coordinate your attack with the FJB. Over. Jag tror det är VIP-killen med närmsta hangaren med keps. Copy that, we'll head south and coordinate with FJB. Okej, okay, samlas command upp vid confirms. Klipporna som Over. Är nära väggen här mot flygplatsen. Can you repeat that? Command, enemies in the control tower. Enemies in the control tower. Skjuta bort av tornet. Yes, we are trying to engage now. We have infantry moving in. Over. Yeah, I think we're there. Skogen, but you can just shoot a sprängd där mot. Ja, jag tror det då. Gott kommer. Ingen eld. Eventuellt är det egna där inne nu. Träffa nu. Ja, ingen eld. Ingen eld. Putting demolition charges at the control tower. Ingen eld mot kontrolltornet, vi är egna där inne nu. Copy that. We'll cease fire. Ja, så snart. Ja, jag träffade. Jag träffade mellan två och tre. It's about to blow. Nu ska de spränga kontrolltornet med demo charges. Lika bra. Tänk på att titta omkring nu så vi inte strålar på alla på samma håll. Tack så mycket. Och bunch inte upp igen. Det är ingen som är nere va? Alla är uppe. Sound off. Skål man. Jag tror att alla är uppe. Folkens är uppe. Well, looks like it's over. Ja, då så.
sväva i det utslagna kontrolltornet. Nice. Det var inga fiender kvar. Nice. Ja, ja. De verkar inte riktigt överens vad som är nästa mission. Ena säger rematch, den andra säger second small mission. Nej, second small mission får det bli ändå liksom. Alltså vad fan, ja. Jag spelar ju ändå minst en timme, eller typ en timme på det i alla fall. Jag vill ju gå och lägga mig, det är fan sent ändå liksom. Second small mission får det bli. Hemliga kanalen instruktörer på AC alltså.